Fan! Sluta! Vi ska prata lite om kamratposten. Planerar blivit ollon och själva penisen blålila. Är det normalt? Nej! Vad fan håller du på med? Hur gör du egentligen? Typ klämmer så jävla hårt och bara... Typ sluta leka Hulken samtidigt. Maybe it's the way she walks. String to my heart is stolen. Maria, Maria. The base. Ja, men på riktigt när jag hörde Skrillex Scary Monsters and Wild Spirits eller något sånt, när jag hörde den låten första gången, så trodde jag att det var något fel på våran stereo. Pappa, det är något fel på våran stereo. Va? Ska den vara så här? Ska stereon vara så här? Är det låten som ska vara så här? Okej, en stund liksom. Först är det den här liksom, man lyssnar ett tag. Och så är det någon slags melodi, man kan höra att det är en låt. Men sen bara typ ballar det ur. Jag sa 10 saker som ni inte visste om mig. Here we go. Okej, nummer 1. Jag är inte svensk. What? Det är alltid lika kul vilket jävla herre det blir så fort jag säger det. Vänta! Vadå, är inte svensk? Det är du väl visst det? Nej, det är jag inte alls det. Men är din pappa från Sverige? Är det någon av dina föräldrar som inte är härifrån? Vad är det du gaggar om egentligen? Men ja, men min mamma, hon har inte heller svensk medborgarskap, så jag bara tagit hennes medborgarskap. Men är din pappa svensk då? Ja, det är han. Ja, men det stämmer ju inte. Ja, det är ju fan. Men nej, fy fan alltså. Det är ändå discussion här. Du vet inte vad du pratar om. Du är helt jävla dum i huvudet. Ingen tror på vad du säger ändå. Så du kan lika gärna höra din klaff. Jaha. Och du tror att du vet det bättre om mig än vad jag själv gör. Bens video ser ut så här. It's right before my eyes and I can take it. If it's what I want. Jaha, så det är sånt där jag måste göra för att få bekräftelse alltså. Okej. Okay. Men titta då. 360. Älskar du mig nu? Ah, hallå. Nu är det så här att min pojkvän Erik Åstrand, han har glömt sin hårddisk här. Så jag tog initiativ och kollade igenom vad han hade. Och jag tror inte jag gör om det igen. Nej, jag skojar bara. Det han hade på sin hårddisk var typ egentligen det här. Det ser som så snor ut. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake, shake it. Fan, tittar du på? Där har du tränade brunkmuskeln eller? Oj, oj, oj. Åh jävlar, kolla min muskel där. Det var. Är det normalt att vara 132 cm när man är 11 år? Snackar vi fortfarande om snoppen här? För då blir jag lite orolig. 132 cm lång kuk när man är 11. Bara, det är fullt normalt. Den här låten har jag inte öppnat upp med förut, så jag tänkte att... YOLO! Instagram. Alltså grejen är, jag är så sällan inne på Instagram. Väldigt, väldigt sällan inne på Instagram. Det är för att jag tycker att det ser likadant ut varenda gång jag går in där. Antingen är det någon som har tagit en bild på sig själv, typ så här. Och så står det typ YOLO, har tråkigt. Va, okej. Vet du vad vi ska prata om idag? Brownies. Typ så här. Låt oss säga typ mellan typ 18 och 50 killar som tittar på My Little Pony. De är ju helt... I vilket fall som helst så var det en kille och han hade blivit upprörd över att de hade lagt ut sina porrbilder på Twilight Sparkle. För tydligen så var den här killen liksom förlovad med Twilight Sparkle vid en träningsmaskin och använde den på helt fel sätt. Hands in the air like we don't care.
är lite den här att jag har inga erfarenheter av ett homosexuellt förhållande. Jag har bara varit tillsammans med boys. Grejen är att jag är attraherad av tjejer lika mycket som jag är av killar. Så det är av den anledningen som jag säger att jag är bisexuell. Och jag har bara sexuella erfarenheter och... Nu vill vi ha på det här! Att tjejerna... När jag kommer till tjejerna så handlar det bara om den sexuella delen. Men gud så ytligt det blev här nu. Men vänta, du är fake bi, du är så jävla fake bi. Vi ska prata om idag, mina kära små damer och herrar. Konceptet eller uttrycket och holic. Och sen så kommer slutgiltigen. I am Nelly O'Holic. Are you joking? I am Nelly O'Holic. Va? För det första vill jag bara säga så här. Va? Och för det andra så vill jag bara säga för det tredje så och sen för det fjärde så vill jag säga, vad fan är grejen med oholic-frasen? Jag tycker att Sverige som land, Sverige är ett så jävla awkward land. Allt ska vara så noga och allt ska vara så jävla propert och allt ska vara så ordentligt. Och nej, nu är du fjattig, sluta barnsla det. Här är en sida som alla känner igen. Hissen. Man ställer sig i hissen och det är så jävla trångt. Det finns inget utrymme. Och det är fan med ingen som säger ett knyst. Okej gud, kolla hur jag ser ut. Jag har satt i färgen hela året nu. Jag ser så jävla löjlig ut. Kolla på mig, det ser ut som att jag typ... Det ser ut som att jag har typ stoppat in huvudet i en jättestor mensvagina. Om du känner dig ledsen, ensam eller bara uttråkad, skaffa dig en osynlig häst. Min häst heter Frida och det är en bra vän. I garaget kan du bygga en box eller spilta. Leta fram en skruvborste som du kan rikta din häst med. Tripping balls in the garage! Hur ensam måste man inte vara för att bygga sig en osynlig häst? Eller så är det folk som har tagit sig ego-bilder som är liksom... Alltså, var det inte ute med sådana där ego-bilder typ 2004 eller någonting? Found a wedding chapel that will let me marry someone that most people would consider a fictional character. Vadå most people would fictional? Alltså är du dum i hela huvudet eller? Hon är en fictional character. Vad är det för fel på dig? Nej, alltså de flesta tror att hon är en tecknad figur, mamma. Skämtar du med mig eller? Sen ska du ha en hammare, en slaghammer. Jag har för övrigt ingen hammare heller, så jag får använda mig av en tång istället. Och så ska du sätta dig och råhångla med den. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. Nummer 5 här då. Jag hatar sport. Jag förstår inte överhuvudtaget nöjet med det. Sport är liksom så jävla tråkigt. Så jävla tråkigt. När jag slår på sport på tvn, då är det typ samma känsla som att slå på antikrundan. Då kommer hon och bara, gud jag har typ shoppat hela dagen. Shopaholic. Sluta. Det är inte roligt. Det är som att man gör shopaholic. Man bara, jaha, det låter inte så jävla hälsosamt kan jag säga. Jaha. Nu ska vi playa det. Nu ska vi playa the waiting game. I ungefär hur länge? En kvart. Hopp. Kan man göra en kvart då? Party in Bentes bathroom! A little party never killed nobody. Right here, right now. Ja, och så här kan man ju också se ut efter en dusch. Alla där ute nu, alla tjejer där ute och killar också. Var det bara jag i ärlighetens namn som stod så här med en hårblås när jag var lite mindre? Bara allmänt gå runt i rummet och torrjuka på allting. Hey.
committed to that love. To express my love in real, tangible way, I have a beautiful handmade costume twilight sparkle plushie that I can hug. And take out on the town, and take out on the town to do all the fun things together that normal couples do. Normal couples do! Tar du med mig eller? Det här är inte normalt på en skala från 1 till minus 0. Minus 0, bra matte det Bente. På riktigt, det är inte... Ja, normala couples do that. Men du är fan om inte mot normalt couple kan jag säga på en gång. To you, I'm sure Twilight Sparkles is just a cartoon character. Men! Riktigt! Vad är hon för dig då? Alltså, hon är ingen människa. Okej, hon är tecknad figur. Nej, men alltså... Om hon nu inte skulle vara tecknad och vara på riktigt så är ju för fan med en häst! Ja. På hejdå-sången. Hejdå. Vi ses. Aj! Jag färmar i god natt. Ja, men det tror jag.